Hejsan och välkommen till vår lilla in-game här som vi har. Vi har här Nanook mot Groove Friend, vilket är alltså Anton Lund emot André Eriksson. Med mig så har jag MBR, my boy Robert. Hur mår du? Jag mår väldigt bra. Jag är så spänd på den här matchen så att jag skakar nästan. Det är perfekt uppföljning på MLG. Och för de som inte vet vad det är så är det en väldigt stor StarCraft-turnering, men den här är lite större. Det här är lite större därför att vi har faktiskt så mycket som 12 stycken viewers kan jag bara ana just nu. Och vi kommer att kasta det här. Vi ska försöka att också få med er som faktiskt inte spelar StarCraft så att ni förstår vad som händer i gamet. Och så vi kommer att berätta lite grann vad spelarna gör ifall att de gör någonting fel. Och det är väldigt stor chans att de faktiskt gör någonting fel. Därför att det här är ultra, ultra, ultra low. Vad ska man säga, spelare. De är inte bra. Tyvärr. Inte för att vara taskig, men de är faktiskt inte så här jättebra. Därför att de är i silver. Då kanske ni tänker silver, det är ju näst bäst. Nej, det är näst sämst. Precis. Exakt. Kan du berätta lite mer om vilka nivåer det finns i StarCraft? Det finns ganska många nivåer faktiskt. Det är tre nivåer som de flesta spelare uppnår ganska lätt. Som är brons, silver och guld. Där guld är bäst. Sen efter det har vi platinum och diamond. Och spelare som hamnar i diamond är väl, anser jag, hyfsat bra spelare oftast. Men även två ytterligare ligger över det. Och ligger man i dem så är man ju förmodligen väldigt bra. Nu ska vi ändå tillägga en sak här, att André, han har smitit in med en probe i Antons bas. Ja, jag märkte det. Så han antar väl att den här... Oj, oj, han kommer bli sparad, han kommer bli sparad. Han hittar honom. Vilken razor sharp liksom mind. Det var en spider sense som tingade. Ja, det... Han är väldigt bra. Han bara går runt. Han vet inte vad han ska göra. Hallå, ska jag attackera honom eller vad ska jag göra? Åh, han är fast! Han är fast! Nej, okay. Nej, han är inte fast. Han är inte fast. Men han skiter i sin probe. Han hatar sin probe. Han säger till sin probe, dö. Du måste dö. Snart kommer det komma ut en marine här. Så att jag skulle väl rekommendera den här proben att sticka. Men han är fast och där dör han. Och bara så att ni vet. Just nu så tar Groupfriend, alltså Anton, och bankar upp. Som fan, han älskar att spara på sina mineraler. Därför att han vill ta och spara pengar till fattiga barn i Afrika. Så han nöjer sig helt enkelt med bara en barack. För han vill inte vara greedy, han vill helst bara... Han samlar, kan man säga. Det är inte riktigt det man vill göra i StarCraft. Man vill försöka hålla sina pengar så lågt som möjligt. Exakt. Och just nu så är Anton på 17 supply. Har du tagit fram festen det här då? Just nu ser vi på production här. Okej, okay, men ta fram kan säga name panel, vilket är control N. Så. Sådär, whoop! Så är den framme. Hur awesome som helst. Hur awesome som helst. I alla fall, han ligger på 19 just nu, vilket betyder att han har alltså... Och Nanook ligger på 26, vilket betyder att han har alltså 7 stycken mer workers än... Eller säga, 7 stycken mer units i value. Än vad heter Anton har. Precis, så ju mer du har desto bättre. Målet är ju att försöka få så mycket som möjligt, så snabbt som möjligt. Och få en bra blandning av olika gubbar och helt enkelt spöskiten i motståndaren. Men just nu så är det väl ganska stillsamt. Jag tycker att Anton har lite väl mycket arbete som står här och kylar. Grejen är att de har tagit en kaffebreak. De vill inte vara med längre. Därför att de är röda. Inte för att vara en sån där, men de gillar helt enkelt inte arbeta. De vill gå på socialbidrag och de vill bara vara hemma och liksom vara lata. Nu fick jag ett sms om att jag är ett pervo. Men, skitsamma, det är jag van vid. However, just nu verkar han ha satt alla sina... Han har bara en snubbe på refinery, vilket betyder att han har 2 stycken för lite. Han använder alltså sin gas till fullo. Då kan jag ju till och med tillägga att André counterar det väldigt bra genom att göra exakt likadant i sin bas. Men nu börjar faktiskt båda spelarna få upp någon form av trupper här. Jag ser... Ja, just nu så har Groove Friend kommit ut med 4 stycken units. Så han kanske
planerar att expandera snart för att faktiskt spendera sina mineraler som han har. Och han är just nu supplyblockad. Ouch. Det gör alltid väldigt ont. Ja, jag känner dock att André, han har tagit ett bra grepp om den här matchen. Han ligger redan 13 supply före. 7 minuter in i gamet. Så att, och han verkar sugen på att röra sig ut. Sen har han även skaffat en observer här nu. Vilket gör att han kan se vad han vill i princip. Nu byter jag till mode där så man bara ser vad de vet. Och just nu vet inte han så mycket om Antons bas. Men det kommer ju snart ändra sig. När exakt. Den här observen kommer fram. Den här observen som ni ser, det är självklart Nanox. Men, och den är faktiskt helt och hållet osynlig. Den kan inte attackera eller något sådär. Men den ger bara scouting information. Ja, men du kanske tänker, ja, men varför vill ni ha en unit som bara kan attackera eller samla in mineraler? Jo, för att alltså, man vill helt enkelt se vad den andra gör. Så man ska kunna läsa av det och kunna responda tillräckligt bra på ett precis. Bra sätt. Och som ifall att jag trycker på Groove Friends View här, så vet han i princip inte ett jota om vad Nanook gör i sin bas, för att han är hemskt på att scouta. Det enda som jag skulle vilja säga att Anton vet är att det är en gateway och två okända hus. Yes, och nu så ser jag faktiskt att Nanook tar ut en expand som heter att han tar en till bas. Och han har gömt den lite grann. Han har inte tagit det bredvid sin main base. Utan han har tagit den väldigt off. Och det är förmodligen för att han som sagt vet väl att Groovefriend inte kommer att scouta. Därför att Groovefriend är som sagt typ silver. Precis. Ja, dock har ju faktiskt Anton börjat skaffa sig någon form av map control här. Vilket jag säger därför att han ställer ut lite gubbar så att han helt enkelt ser vad som händer på mappen. Det är jävligt bra. Fast jag skulle vilja se lite mer. Kanske att han skulle lägga en scan i hans bas. För att få lite mer information. Oh my god, kolla här. Kolla. Nu verkar det som att det kommer bli en push. Ser Anton det överhuvudtaget? Han är helt blind av vad som händer här. Ja, och sen tog grejen är också att nu, ifall ni kollar på supply count. 56 mot 58. Det här är alltså. Det har gått nu från ser att vara, han faktiskt. Ja, från att vara ungefär 20 supply ifrån varandra till att vara i princip nästan. Ja, kolla nu ligger till, jag ligger till och med efter. Nu ligger till och med Nanook efter. Så från början av gamet så kunde vi se att det skulle bli ett väldigt väldigt ojämn match, att faktiskt Nanook skulle bara krossa sin motståndare, men ifall att faktiskt Groovefriend tar och siegear här. Så. Ja, han kommer inte ha något problem att hålla där. Men Nanook är helt medveten om vad han har. För han har ju sin observer rätt över där så att säga. Men jag skulle vilja se lite mer producerande saker från Nanook. Och här kommer det. Dubbel Robobay med Colossus. Oj, oj, oj. Vilket är väldigt bra mot de här gubbarna vi ser här nere. De som vi ser här då. Ifall ni kollar på Nanooks unit som är i mitten av mappen. Då ser ni att liksom, det här är liksom, det är precis vanliga unit. De kan attackera ett annat unit i taget. Sen finns det självklart sådana som Siege Tanks som Groovefriend har längst ner här. Som kan attackera flera olika samtidigt. Och det är självklart bättre att få splash damage som det kallas. Precis. Och det är samma sak med Kolossen. Kolossen är typ det värsta man kan möta som Terran är mot. Ifall att man väljer att köra Marine Marauders. Som den här snubben kör. Han har faktiskt en viking ute också nu. Oj, oj, där med där. Inga Marine. Oj, jag ser nu att Anton, han har inte börjat researcha Stim förrän nu. Aj, det här kommer inte sluta bra. Stim är nämligen så här att Stim, det här sprutan som ser, gör att man kan, man tar lite egen beating. Att om man man går ner ungefär 10 health. Men det gör att för några sekunder så skjuter man ungefär dubbelt så snabbt. Vilket gör att man självklart kan göra mer damage på kort tid. Och det är väldigt, väldigt, väldigt viktigt. Precis. Precis. Nu går jag ner. Nu kommer pushen. Go through! Och självklart är Groovefriends reaktionsförmåga alldeles för slö. Men Nanook verkar backa.
Han har ett upp nu. Ja, han går bort från Seedsank-linen. Och nu så har, nu väljer han istället att gå tillbaka. Och sen då går han, sen då backar han upp igen. Därför att han vill inte bli skjuten av de här Seedsanken som gör otroligt mycket skada. Men... kommer han att hinna reparera bunkern? Ja, det gör han. Det gör han. Mycket bra. Låt oss trycka på M. Vi har en average APM. APM är alltså action per minute. Minute. Exakt. Precis. Och så ser vi att faktiskt vår nybörjare här, Groovefriend, har 52 i average. Vilket är ungefär lika mycket som jag har. Skitdåligt alltså. för att jag tror det eller ej, men jag är ganska dåligt spelare. Sen så har vi ju vår andra kille här, Nanook, som har 36. Egentligen, APM har inte spelat så jättestor roll. Det är mest kul att se liksom hur mycket saker de gör per minute. Vilket betyder att Nanook ungefär hälften av tiden, varannan sekund, så tar han och klickar. Precis, och de flesta brukar väl säga att ju högre du har, desto bättre oftast. För det är ett tecken på att du är aktiv och har bra koll oftast. Du scoutar, du bygger mycket. Oj, oj, är det här Blinkstalkers? Det är Blinkstalkers. Ska de gå upp? Ska de gå upp? Han har inte vision, oj. Oh! Han skulle kanske kunna göra något lite bättre med det här. Alltså han får faktiskt... om man tar en koloss, vilket kan se upp till high grounden. High grounden, det säger sig själv. Då så kan han faktiskt se upp på andra sidan. Och så kan han ta, hoppa upp med blink och teleportera sig igen. Nu kommer det lite vikings här. Han börjar faktiskt få... och jävlar, han kan försöka snipa ut några kolosser. Få lite gratis kills. Och självklart så har han lärt sig det av mig. Därför att jag är Groovefriends coach. Och här... tyvärr så har Nanooks APM sackat lite för mycket. Så han blir till och med av med en unit här. Jag tror inte att han märkte det. Åh, oh, engagement, engagement. Men nu kommer det en stor attack här. Och vad gör Anton? Han där upp i sin medevac. Nej, nej, nej. Oj, han tar och tankar upp det. Han tar har han några stalkers kvar? Och han de har nästan ingen unit kvar. Därför att de andra unitsen är utom siege-linen och helskotta, det här går inte så bra. Det är väldigt jämnt just nu. 85 multiply mot 89. Det... oh! Sista kolossen kommer att falla. Den kommer att falla därför att de här Vikings kan inte... no! Yes! Där satt bra den. Beslut. Mycket bra beslut. Jag tycker att Anton ser ganska stark ut. Frågan är om han har tillräckligt med balls för att dra en counterattack på det här. Ja, för att han har lyckats svara här väldigt bra med sina seedsänk. Åh, nu drar han därifrån. Och han väljer att ladda upp sin seedsänk. Jag vet inte varför. Då har vi alltså två tanks. Där har vi dem. De bara står där. Och där drog han en dropp till och med. Hell yes. Jag tror att det kommer bli väldigt svårt för André att hålla det här faktiskt. För er som nyss har kommit in. André Eriksson som vi... förhoppningsvis eller förmodligen känner igen. Han är Nanook. Och Anton Lund, det är vår terranspelare här. Groovefriend. Och just nu, ifall ni just tunade in, då så är det faktiskt... åh, kolla på alla de här idle workers som står längst upp. Ja, det... vad gör de där borta? De vill nog distance mina, tror jag. Eller så ska han försöka smyga. Jag vet inte vad han gör. Vad håller han på med? Vad gör han? Nu förlorar han väldigt mycket vikt. Det här är kört. Det här är kört han är till och med glad. Han säger aha. Det är ungefär som när du har ont i magen. Och du skrek alldeles nyss väldigt, väldigt högt. Och sen när du ska göra ditt andra skrik. Därför att du tyckte att ditt första skrik var så roligt. Och säger du så här aha. Därför att det är så roligt. Fast det gör ändå så ont samtidigt. Så det här var roligt men det gjorde ont. Och han väljer att ta ut två stycken kloster som går helt ensamma. Och vi har ett GG. Då är det alltså 1-0 till Anton. Mycket bra game. Mycket bra game. Vi kommer strax tillbaka med game nummer 2.